cykelveckan och många cyklister har redan tagit sig i mål, men det är fortfarande ganska mycket folk ute på banan och folket börjar också strömma ner här till centrum i Motala. Varmt välkommen till Studio Cykla, strax har vi gäster med oss också. Ja, nu står jag här med Erik Abrahamsson och John Nilsson. Erik, du är från Ablock och du har startat ett litet projekt här. Berätta lite om Team Mustache. Ja, till att börja med vill jag säga att det inte bara jag som har startat det, utan det är en, vad ska man säga, ett gemensamt projekt mellan Ablock, Bianchi, Kraft, Thule och sen har vi även Sigges som gör skägg och även Gårdsrosteriet och även faktiskt Tech Components. Och Team Mustache är ett initiativ i syfte att uppmärksamma och samla in pengar till prostatacancerforskningen. Och vad är det ni gör här på Vätternrundan? Vi cyklar. Vi cyklar lagom fort. Vi ska försöka komma in med så många som möjligt av våra 40 startande under 7:15. Som sagt, i syfte att uppmärksamma prostatacancer. Och ni startar här vid lunchtid idag? Ja, vi har förmånen att starta i första startgrupp som är 12:00. Så nedräkningen har på allvar börjat. Och Bianchi är med på det här också. Vad är det ni gör? Vi är med som sponsor till Vätternrundan. Och sen gör vi ju även den här satsningen med Team Mustache tillsammans med Ablock som vi är extremt stolta över. Och som inte enbart har med cykling att göra, utan det uppmärksammar ju prostatacancerföreningen. Och vi gör ju en insamling till den och målet är att vi ska komma upp i 100 000 kronor minimum som vi sedan skänker. Och om man vill stötta det här då, hur gör man då? Då går man in på ablock.se så finns det en länk på hemsidan där. Alternativ teammustache.se och där finns det en knapp för donationen. Ja, hur många är ni då i Team Mustache som ska cykla idag? Totalt 40 stycken, varav 15 stycken utgörs av elitcyklister. Och stommen och basen utgörs av Team Triberg som också Bianchi samarbetar med. Och sen så har vi ett antal platser på samma sätt som Team Skoda där man kan ansöka om. En motprestation av att man var och en jobbar för prostatacancerfrågan och också bidrar med pengar till insamlingen. Mm. Och ni har ju fått era mustascher ansade här på förmiddagen. Absolut, Sigges har gjort ett bra jobb så att vi blir snygga när vi cyklar runt sjön också. Och det är ju Sigge som sagt var som har fixat i ordning här och vi kan kalla in Johanna Rydström från Sigges här. Vad säger du om det här samarbetet? Jag tycker det är fantastiskt. Jag tycker att det är en jätteviktig fråga som man absolut ska ta tillvara på den möjligheten att kunna vara med och stötta. Så för oss var det en självklarhet. Och hur ska man göra då om man vill ansa mustaken? Vad är det bästa sättet? Man kommer ner till oss. Vi finns på handparkeringen. Och där tar våra barberare Amir och Matilda hand om er som vill. Och sen får man sitt skägg ansatt eller mustaschen eller till och med lite frisyren om man vill det. Härligt. Och finns det något sån där experttips om man nu vill göra det på hemmaplan? Nej, jag skulle faktiskt börja med att komma till en proffsig frisör och få reda på hur man sköter sin mustasch och sitt skägg. Och efter man har ansatt det så kan man sköta om det hemma också. Hur gör man då? Man ser till att man har bra verktyg och det finns ju oljor, det finns ju skäggschampon, det finns lite av vart. Och där är våra barberare väldigt bra på att tala om vad man behöver till just ditt skägg. Bra, vi tackar så mycket för Johanna och så återkommer vi alldeles strax med nya gäster. Vi kan kalla fram er.
Nu står jag här med Erik Leonsson från Skoda Cycling Team. Vad är Skoda Cycling Team för något? Skoda Cycling Team är ett lag där vi rekryterar 15 stycken nya motionärer varje år som vi helt enkelt tar hand om och parar ihop med 15 stycken meriterade för detta elitcyklister, för detta cykelproff som till exempel Fredrik Kessiakov, Kalle Friberg med flera. Lisa Nordén har vi med oss i år också. Varför gör ni det här på Vätternrundan? Cykling ligger ju verkligen i Skådas själ från allra första början och vi är ju också huvudsponsor av loppet. Så att vi tycker att det här är en jätteviktig satsning på motionscyklingen och verkligen få människor att bli ambassadörer för sporten och älska cyklingen, cykelsporten ännu mer helt enkelt. Ja, berätta lite om Skådas relation med cykling. Ja, nu, företaget började faktiskt tillverka cyklar från allra första början. Och sen så blev det bilar sen efter ett tag. Så att cyklingen är liksom inbyggd i själen kan man säga, i DNA från början. Och man har sponsrat cykling jättemånga år, bland annat Tour de France i 14 år nu. Så att, cykling är som sagt superviktigt. Och det har varit lite under våren här för cyklisterna. Berätta lite hur processen har varit. Ja, de har, för att citera vår tränare Mattias Räck, så har de haft en riktig själaresa. De har fått tag i, vi testade dem i början av mars där de fick grunden så att säga till sin statistik och sen har de helt enkelt fått jobba med träningsprogram anpassat för dem själva då. Så de har jobbat på hårt, vi har tränat tillsammans. Så det har varit jättehårt men roligt. Och det har varit väldigt många ansökningar till årets Skoda Cycling Team. Ja, det var det verkligen. Det var 1600 ansökningar på 15 platser. Så det var väldigt spännande att gå igenom alla mejl och alla motiveringar. Det var väldigt svårt, men 15 glada i alla fall. Och nu är de redo för 30 mil här? Ja, det känns som att de är redo. De är väldigt glada. De sitter på bussen på vägen ner nu. Vi startar ju sist, så att de är ju på väg ner i bussen. Och jag har hört att det är väldigt bra stämning i bussen. Så. Och er resa kommer ju också livesändas på cykla.se och vätternrundan.se. Ja, det blir jättespännande. Det är första året vi gör det här i år, så det blir jättekul. Spännande. Då önskar vi lycka till och hoppas att så många som möjligt kikar in på webben och kollar på er. Ja, absolut. Tack så hemskt mycket. Och vi återkommer alldeles strax med Andreas Andersson från Vätternrundan som ska prata lite mer om livestreamingen. Ja, vi fick ju lite bilder där från livestreamingen direkt här. Och Andreas, berätta lite om varför ni gör det här på Vätternrundan. Det är ju så att vi är ju ett motionslopp som är ganska utdraget. Och eftersom vi inte är någon tävling så har vi ingen naturlig plats på tv. Så det här är vårt sätt att ändå låta folk ha möjligheten att följa Vätternrundan. Ja, hur går det till? Det är inte så jätteavancerat. Jag har med de olika prylarna som vi utrustar cyklisterna med. Och där är dels en actionkamera. Det är en smarttelefon. Och slutligen så är det en powerbank, alltså ett extra batteri. Värre än så är det inte. Och cyklisterna som följs har kameran antingen monterad på hjälmen eller på cykeln på styret. Och hur gör man då om man ska följa dem? Då gör man som så att man går in på vetterunda.se/live eller cykla.se. Men det går även att följa via appen RaceOne. Så finns det där. Och jag kan säga att just nu så följer vi två cyklister. Dels är det vår egen ambassadör Elinor som startade 04:16 i natt. Hon sist jag kollade så åt hon köttbullar i Jönköping. Och sen är det ju då cykelgurun och expertkommentatorn Roberto Vacchi. Och han har kommit ungefär 16 mil på sin resa. Och så kommer det några som börjar vid lunch här. Ja, precis. Det stämmer. 12:32 startar skidkungen, kan vi säga, Johan Olsson, sin första Vätternrunda. Han kör en svensk klassiker. Och han cyklar med ett gäng lokala killar från Motala AF. Och sen slutligen då så är det Skoda Cycling Team som drar igång vid 13:12. Och hur har ni gjort för att välja ut de här cyklisterna som följs? Vi vill ju spegla bredden som vi har på loppet. Så det är väl det vi vill göra helt enkelt. Från att man cyklar ganska snabbt, betydligt snabbare än jag själv brukar göra, till att man tar lite tid på sig. Det har ju varit lite sändningar både från Tjejvätten och Halvvätten innan. Vet ni någonting om hur många det är som har varit inne och kollat?
Nej, jag kan säga som så för att ge färska siffror här, så att ungefär just nu innan jag gick härifrån, nu på morgonen, tidig morgon, så var det ungefär 1500 som satt och tittade just i detta nu. Ungefär. Och det var ungefär 10 minuter färska siffror. Häftigt. Ja. Ja, gå in och kolla på vetternrundan.se, cykla.se eller Race One, så får ni se hur det är att cykla vetternrundan. Du var ju ute i går kvällen, sväng. Ja, det stämmer. Jag körde en repa. Ville ha känslan. Nu när man jobbar med det så har man inte möjligheten att ligga ute 30 milen. Men jag cyklade i alla fall till Vadstena och vände. Så det kändes gött att få ta del av atmosfären. Och sen så har jag följt live nu på natten och morgonkvisten när man börjar livesända. Och Roberto är tyst om vanligt? Han har inte varit tyst jättemycket, det har han inte varit. Men det är lite meningen också att han ska liksom kommentera sitt eget lopp. Så det är superkul. Härligt. Vi tackar så mycket till Andreas och så återkommer vi med en väldigt färsk målgångscyklist, kan man väl kalla honom, alldeles strax. Ja, Mikael Borg, det var inte så länge sedan du kom i mål. Nej, det var strax före 10 som vi hade planerat, alltså cykla under 10 timmar, så vi lyckades med det. Och egentligen skulle du haft med dig din svärson Erik Svan här också, men han var tvungen att sticka på toa. Ja, det blev akut, så han var tvungen att gå. Hur var rundan där ute då i år? I år tycker jag var perfekt. Det var att cykla på natten är fantastiskt när det är 14-15 grader och sen få se solen gå upp också, det är underbart. Och det är en av fördelarna att cykla på natten. Så att man kommer i mål på förmiddagen och hela dagen och njuta av sin prestation. Och det var tredje gången du cyklade. Vad är det som gör att du kommer tillbaka? Man behöver ett mål med sin träning. Alltså, jag cyklar ju mycket som du förstår och då har man det här som slutmål och man börjar träna i januari, februari, snöglopp, regn, kallt. Då har man det här framför sig som ett mål. Och då är det verkligen kul att komma hit och till Motala och få cykla. Och när jag träffade er här nu så sa du att det var sista gången, men det säger du varje år, säger du? Ja, jo. Vi får se. Som det känns nu så är det nog... Det blir nog inga fler gånger, men man ska aldrig säga aldrig. Och hur mycket cyklar du annars då? I år har jag cyklat 300 mil från januari. Och på ett år ligger jag ungefär på 700 mil sammanlagt. Vad är det som är så speciellt med cykling? Jag cyklar mycket själv, då, så att jag tycker det är avkoppling. Det är ute, det blir en upplevelse. Om man är ute och springer så kör man ofta samma runda, men när man cyklar kan man välja att ta olika vägar och få naturupplevelsen och sen att det var för sig själv ett tag. Ja, det kan vara bra ibland. Men du skulle egentligen cyklat med dottern. Ja, och vi cyklade i förra året tillsammans. Hon gjorde klassikern då, Sofieborg, och men hon blev gravid. Och då fick du ta in hennes gubbe istället? Ja, han ställde upp och vi sa att nu ska vi ta det lugnt och vi ska stanna och äta och det gjorde vi två gånger. Sen kom tävlingsinstinkten in att vi kanske klarar under 10 och det gjorde vi. Härligt. Men jag tycker att vi bestämmer här och nu att du kommer tillbaka nästa år igen, va? Ja, vi säger så. Vi bestämmer det. Det är bra, Mikael. Vi tackar så mycket till dig och tackar för att du var här. Och tacka alla tittare för morgonsändningen. Och så kommer vi att återkomma 16.30 idag och summera Vätternrundan och cykelveckan lite grann. Varmt välkomna att titta då. Tack så mycket.